Det är lite bättre grid. Ja, det fick Smirnoff att göra när han låg efter det lite tidigare ute på banan. Så att ser väl ut att vara ganska jämnbördiga skidor. Och det är lovande för Smirnoff, som tidigare lopp haft lite sämre skidor än vad norrmännen har. Så ser vi här bakom Ulvang och där bakom honom. Det ser ni inte i bilden, ni kommer strax att få se det. Att italienaren är ungefär 80 meter efter Vegard Ulvang i spåret. Samtidigt är italienaren 50 meter före Sture Sivertsen. Och han närmar sig här nu alltså denne Silvio Fauner, som vi vet har en kanonspurt att ta fram om det behövs. Ska se i tid hur långt italienaren är efter Ulvang. Det skiljer inte mer än 6 sekunder mellan dem just nu. Och Sivertsen tappar mer och mer mark. Och så ser vi då gänget med Mogren, de två italienarna. Där finns också Jochen Behle, de ser ni nu i bild. Och en av norrmännen är det väl Langli förstås då, va? Det här gänget om 5 åkare, där nummer 9 nu, Albarello, är i täten före Vanzetta. Och Mogren på tredje plats, Langli på fjärde och tysken på femte. Kan skymta Vegard Ulvang. Och vi kan skymta Silvio Fauner. Nu kör han. Nu kör han rätt tufft. Ja, långsluttande parti. Det går upp för i 2 kilometer ungefär. Och Fauner är i kapp Ulvang. Mycket riktigt, här är han i kapp. Nu kommer han väl förmodligen att ligga lite bakom Ulvang här ett tag. Försöka dra nytta av den hjälpen det innebär att ligga bakom en annan åkare. Försöka vila upp sig lite. De här har nu förstås gett upp kampen om att göra någonting åt guld och silver. Till så har vi täten som kommer här. Och nu är det alltså Smirnoff som är uppe och kör i mördarbacken. Med Del. Nu är han som är hetlåst av de två. Och nu tycker jag att han kör fruktansvärt hårt. Ja, det går fort här. Ja, nu tar han i så det knakar i hela den mycket muskulära kroppen. Vladimir Smirnoff. Och nu är det snarare så att Mogren har tappat någon sekund där på Ulvang och Fauner i sista biten. De är 27 sekunder efter på vallen. Då blir det närmast en hopplös uppgift för Mogren att vara med och blanda sig i bronsfighten idag. Nu har jag dem hos mig här. Nu är de hos Gunde igen. Smirnoff åker fruktansvärt fort. Han försöker ett ryck här nu. Jag tänker börja lite tidigt, men Björn Derling är lätt med ändå. Fast nu går de för fullt båda två här. Och han tar lite korta skär och hoppar upp för backen. Han får kanske ett par meter. Han kanske får ett par meter. Han kan få ett par meter, det kan vara farligt det här. Det är svårt att säga, nej. Han täpper till det igen, Björn Dehli. De är i rygg på den. Helt i spurten. Men han är fortfarande tröttast av de två. Vegard Ulvang är mer sliten än Fauner. Ja, men nu har vi avgörandet här inne, för nu är de två. Smirnoff och Björn Dehli inne på upploppet. Och nu ska de i mål, de här två. Nu blir det en jakt. Nu går Dehli ut. Nu går Dehli ut och han sticker ut, det ser ni. Byter spår, men det är Smirnoff som är före i spåret. Han åker en konstig genväg där, Smirnoff. Och nu är kampen igång, de två emellan. Vem är det som tar kommandot nu? Nu kommer Björn Dehli. Upp vid sidan om, det är Smirnoff mot Dehli. Sida vid sida och strax är de i mål. Och vem är det som vinner? Vem var först utav de där två? Ja, säg det. Vem var först utav de där två? Vi hoppas vi får en slow motion upptagning på det där. Dehli vräkte sig, slängde sig över mållinjen. Och här har vi nästa kamp då mellan Ulvang och Fauner. Det var en märklig väg som Smirnoff tog där. Han måste ha blivit visade fel av vakterna. Ja, för att han kom alltså på ett helt annat ställe. Nu ska vi se på de här två åkarna när de kommer. Om de blir visade samma väg eller om någon av dem går till höger och någon till vänster. Det såg mycket märkligt ut 200 meter före mål. Italienaren Fauner mot norrmannen Vegard Ulvang i kamp om bronsmedaljen. Och vi vet alltså Fauner att Fauner är snabb. Han har vunnit. Titta här nu, här står vakterna. Och det struntar alltså Vegard Ulvang i. Han åker i samma spår
som Smirnoff gjorde förut. Och det här är någonting som det kommer att bli diskussioner om. Var så säkra på det. 150 meter kvar. Sida vid sida kommer italienaren och Vegard Ulvarn. Och nu är det väl italienaren som har ett litet försprång. Fauner. Det är Fauner som går åker mot bronsmedaljer. Ja, Ulvarn. Ja, Fauner är trea och medaljör. Bronset är italienskt. Det verkar som Smirnoff är dömt som segrare före Daly. Undrar vi kan få se det igen. Det kommer vi säkert få göra. Här är då guldfighten. Med Smirnoff i vit mössa till vänster och Daly till höger. Och här verkar ju nästan Daly ha ett litet grepp. Och så kommer han att vräka sig före i mål. Ja, titta, titta så. Det är det. Det är inte foten som räknas utan det är underbenet. Underbenet, ja. Och där har vi då knät på Smirnoff. Men vi ser ju inte riktigt underbenet på, Daly. Jämnare går inte på. Nej, Dalys fot är ju före. Men det räknas alltså inte utan det är i knätrakten som räknas. Ja, det där var... Hur det där kan bli 2,10-7,5 km och springa och varva. Ja. Där kom Smirnoff farad och tjänade säkert någon meter på detta. Daly fick ta en tvärare sväng när han åkte som han skulle där. Vad ser vi på den här bilden? Ja, det är ju... Dalys fot är ju... Klart före. Hur ska vi säga? Sluttar med den. Man skulle gärna vilja vinklar se... Vinklar på ett annat man sätt. Man skulle gärna vilja se målfoto från andra sidan också för att... Smirnoffs ben täcker ju Dalys nu. Vad är nu detta för lista som kommer här då? Här kommer slutresultaten. Där står Björn Daly som etta 2/10 före Vladimir Smirnoff. Nu har de ändrat på det. Nu har de alltså ändrat på resultatlistan. Ser ni? Här händer märkliga saker, det må jag ju säga. Vår första målfoto, jag tycker att det ser ut som Smirnoff är minst delad. Vi får be Jakob Hård om han hör oss nu att han får kolla det här med hur de körde 200 meter före mål. Dels den grejen att man verkligen hade tillstånd att köra där Smirnoff körde. Och dels det här med den förnyade resultatlistan där Daly alltså nu är dömd som etta. Ja, men Smirnoff är ju kvar som tvåa så han kan ju inte bli på något han sätt... Han är inte diskad, det står ingen sån här asterisk som det brukar göra i alpina sammanhang. Det kommer upp en sån där liten stjärna och det brukar betyda att hans fall ska tas upp till diskussion och det brukar sluta med diskning om de har... Vad för spontan kommentar när du hör hur vi resonerar? Jo, jag tycker först och främst man ska utröna om Smirnoff tog fel in i stadion där. Är det som har gjort det så är det där felet ligger i så fall. Är det sen så att det är godkänt så då måste man verkligen tänka på det här med 30 cm ovanför marken. Som är den höjd som tiden ska tas på. Och det som Örjan säger, man bör nog ha, vad ni har sagt tidigare, en kameravinkel från den andra sidan också för att kunna se skillnad. Då är frågan om det finns någon kameraposition ifrån den andra sidan. Om det finns en sådan bild. Ja, här tonar nu avsignaturen i våra öron. Vi får väl under tiden lämna över till studion. Där ser